i fredags kanske, liksom jag, reagerade på en av rubrikerna som gjorde gällande att män blir överflödiga i framtiden. Det handlar om kinesiska forskare som har lyckats para ihop två stycken mushonor med varandra och skapat barn. För att svara på frågan hur det är möjligt så vänder oss vi såklart till doktor Mona. God morgon, Mona. God morgon. Nu måste du berätta, vad är det man har gjort? Ja, men alltså, man har lyckats ta två kvinnliga möss utan någon som helst involvering av en manlig mus eller några spermier. Och så har man helt enkelt fått dem att föda 29 musbarn. Som har varit helt friska, fått bli vuxna och sen fortsatt liksom föröka sig och själva fått barn. Så att det här är ganska spännande. I vanliga fall så brukar vi däggdjur behöva ha äggceller från mamman och spermier från pappan som för att reproducera oss. Men i det här fallet så har man alltså tack vare vetenskap och teknologi kunnat ta sig bortom biologins regler. Men alltså, hur går det till? Alltså, vad har man haft istället då för musspermier? Ja, men, precis. Nej, men liksom, man kanske ser framför sig någon form av romantisk parningsakt mellan de här två muskvinnorna, men så har det alltså inte gått till, utan det man har gjort är att man har tagit en äggcell från ena mössen och en slags stamcell från den andra musen och så blandat dem, men det räcker ju inte för att reproducera och bara blanda de här, utan det man har gjort är att använda sig av en sofistikerad teknik. Genetiska saxar gått in och väldigt specifikt klippt bort det man behöver klippa bort för att helt enkelt få de här att matcha ihop till en fruktbar helhet. Men då undrar man ju förstås, hur tillämpbart är det här på människor? För det eller kan man göra likadant med två kvinnor då? Ja, alltså jag skulle säga att du och jag skulle inte kunna liksom få barn nu tillsammans på det sättet, såvida vi inte råkar vara möss. Men det här är liksom, man kan säga inte ännu i alla fall, men jag kan definitivt se att det ligger i en relativt snar framtid. Vi ska ju komma ihåg att det här är en teknik som vi redan hos människor har använt för att till exempel bota cancer och göra andra spännande saker. Men samma teknik kan vi ju använda för att till exempel designa bebisar i framtiden och så vidare. Men det finns en massa etiska regelverk som gör att vi inte gör sånt här på människor, även om vi skulle kunna det rent tekniskt. Ja, det var dit jag skulle komma. Du tog frågan ur munnen på mig och det gjorde du helt rätt i. Tack snälla doktor Mona för att vi fick ringa upp dig så här tidigt på söndag morgonen och få lite klarhet i rubriken om att män inte behövs i framtiden. Vi får väl se hur det blir med det.